Hallå där. Hej allihopa. Vi har fått en utmaning av en av Oscars fanpages. Oscar_Häggström_. Och den heter Whisper Challenge. Så vi tänkte göra den nu. Let's do it. Okej, det här blir spännande. Sätt på nu. Vänta, säg någonting. Hej Adrian, hur mår du? Hur mår du idag? Mår du bra? Okej, det är bra. Jag hör dig inte nu. Oa hela natten. Oa hela natten lång tills du upptäcker mig. Oa hela natten. Jag fattar ingenting. Oa. Oa. Första, vad är första ens? Oa. Oa hela. O. I. Det går inte. Det går inte. Jag är helt lost. Oa hela natten. Oa hela natten lång. Aha. Hör du mig? Oj. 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 Olika. Ojsan. Ofan. Oj. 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 Ojsan. Oj. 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 Och boy. Vi går vidare. Inga. Lika. Inga. I. Oj. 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 Inga. Mera. Pengar. Mera. Oj, oj, oj. Inga. Mera. Jag fattar ingenting. Alltså. Mera. Biljetter. Får man ge ledtrådar alltså? Mer. Bira. Mera. Mjölk. Oj, oj, inga mera. Selfies. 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 Nu är det mycket musik. För. För. Vi ska. Vi kör. Vi tar. Viktor. Ska. Sta. Saker. Ska. Ska. Ta. Ta. För vi ska ta en. Groupie. Ja. 17 år i staden. Där jag växte upp och så. Okej, okay. Artikulera det första väldigt bra. 17. 17. 17. Ja. År i staden. 17 år i staden med Veronica Maggio. Yeah! Ja, fast den heter 17 år, men... 17 år, men jag. Men hon sjunger 17 år i staden, ja. Någonting. Okej, vi kör nästa nu då. Det är värsta jävla death metal, du. Yeah! Och. Kock. Och. Jag. Jag. Går. Åker. Går. Åker. Går. Gråter. Går. Ja. I. Till. I. Dagar. Dagar. I. I. Tröjan. Tröjan. Tö. Tröja. Tröjan. Tröjan. Du. Du. Hatar. Hatar. Yes. Tröjan du hatar. Är jag klar eller? Ja. Möt mig. Mat. Möt. Båt. Bat. Möt. Bad. Bat. Då säger du inte mat. Jag får inget annat än mat. Okej, okay, jag kan inte. Vi ser. Möt mig i gamla stan. Möt. Slatan. Slakta. Jag kan inte tro det. Släkten. Slatan. Släkte. Slatan. Stranden. Slaktade. Slatan. Jag. Jag. Säger. Slatan. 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 Säger. Diggar. Gillar. Äger. Säger. Slatan. Säger. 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 Slatan. Jag säger. Slatan. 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 Jag säger Slatan. Yes. Who's the man? Pulsarna. Pulsarna. P-U. P-U. Pulsarna, de bränner så heta. Alltså han är ju helkasper här alltså. Jag kom inte på någonting ord som p. Pussa. Putsa. Puls. Pulsarna. De. Pulsarna, de. Bränner. Bränner. Ja. Så. Så. Heta. I. In. Pulsarna de brinner. Heta. Heta. Pulsarna de bränner så heta. Jag vill vara din. Oh, men. Margareta. Okej. Okay. 2-1 står det. 3-1. Okej, okay, ja, redan 3. Ja. Flytta. Fota. Tvätta. Flytta. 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 Du. Går. Du. Du. Måste. Borta. Måste. Borsta. I morse. Morsan.
Muschen, moppen, mossan. Du måste. Du måste flytta på dig. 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 Flytta, flytta, du måste flytta på dig. Ja. Du måste flytta på dig. Ja, just det. Ja. Det. Ditt. Det. Din. Det. Börjar. Börjar. Verka. Verka. Kärlek. Kärlek. Banne. Ba. Ban. Banda. Ba. Ba. Jag måste ta den här. Vad är det? Det börjar verka kärlek, banne. Ja, alltså det, vi kan ju ta det på två olika sätt. Antingen att han är jävligt dålig på det han gör, eller att jag är väldigt duktig på, men jag är väldigt duktig på att artikulera mina ord liksom. Alla. Vakta. Alla. Alla. Alla vill. Vill. Till. Till. Himmelen. Alla vill till. Himmelen. Himmelen. Alla vill till himmelen, men få är vill ju dö. Yes. Där fick du den. Alla vill till himmelen, men få vill ju dö. Jag känner att jag är en vinnare i detta. Sen då. Nu ska jag, bra jobbat. Du försökte i alla fall. Tack så jättemycket för idag. Om ni har några tips eller funderingar över vad vi ska göra på våra nästa videos, så får ni kommentera det. Vi ses. Där nere någonstans. Där nere. Där nere någonstans. Och vi ses. Vi ses.